Du är min hela värld, min längtans mål, min sol med allt. Du gav mitt hjärta liv, min kärlek håg. Färdigt med varandra. Ja. Och du bara somnar. Hur kan man bara somna ifrån allting på det där viset? Jag tror jag blir tokig. Vi kan väl fortsätta att tala med varandra imorgon. Ja, om det ska vara på det här viset. Att man aldrig ska kunna vara tillsammans. Aldrig kunna tala med varandra. Utan att alla jämt ska somna. Jag har ett arbete. Det har jag med. Jag måste få sova någon gång. Jag orkar inte annars. Tänk bara på dig själv. Tänk om du skulle ta och tänka på någon annan också. Någon gång. Ska mamma gå? Det är inte bara du som bor här. Tänk på det. Mamma! Hon kommer tillbaka. Det vill jag bara tala om, att det här är det sista du får se av mig. Du ska inte tro att du kan bete dig hur som helst, inte. Det finns faktiskt gränser för hur man får bära sig åt mot varann. Du är så fräck så jag vet inte vad jag gör! Gå och lägg dig. Det här ska du få ångra, din elaka jävel! Jag tänker inte stanna här en sekund till! Hör du det? Du är den jävligaste jävla människa jag har träffat i hela mitt liv!
morgon. Hör du vad jag säger? Nu måste vi skynda oss. Jag inte behöver bli nervös här. Gå på toaletten nu, så har du det gjort. Låt mig vara, mamma. Och så går det när man aldrig lyssnar på andra. Låt mig vara i fred. Tänk på mig någon gång istället. Jag får en liten stund till. Nej! 5 minuter då? Nej! 1 minut. 1,5 minut så är jag klar sen. Jag har faktiskt ett arbete att gå till. Jag har tider att passa. Jag kan inte bara göra som jag själv vill inte. Jag har andra att ta hänsyn till också. Ibland får man göra sådant som man inte vill också. Det får man lära sig här i livet. Allting kan inte bara vara roligt hela tiden. Om jag skulle dö nu, vad skulle du säga då? Att man kan köpa korvar vill. Passar väl bra till din fest imorgon. Min fest? Min fest? Ska jag fest för mig imorgon? Det hade jag alldeles glömt bort. Min födelsedagsfest. Vi ska förbereda allting ikväll. Hitta på överraskningar till alla. Mamma, aldrig mer tillbaka nu. Nora. Varför det? Hallå? Varför det? Jag vet inte. Hur ska jag kunna hålla reda på allting? Tillbaka hit, tänk om hon går någon annanstans. Inte tänka så mycket nu. Vi kommer aldrig någon vart på det viset. Någon gång. Jag svettas ihjäl snart. Men låt bli och kommendera mig hela tiden. Vi hinner nog med allting, ska du se.
Sen bara ta det lugnt. Och inte hetsa andra människor på det här viset. Du får faktiskt lära dig att inte allting kan gå i din takt hela tiden. Titta, här är det ju många att leka med idag. Vad trevligt. Ja, då ska väl jag ta och tänka på att gå då. Då går jag då. Så ses vi ikväll igen. Jag har hört det. Hej då. Hej då, sa jag. Vänta! Hörru! Ja? Vet du en sak? Nej. Vi ska vara tillsammans ikväll. Ja, ja. Men först måste ni komma och hämta mig här. Jag måste faktiskt gå nu. Jag kan inte stå här och prata med dig på det här viset. Även om jag skulle vilja det. Hej då. Vi kan väl vinka åt varandra i fönstret? Vi ses igen. Din jävla skitapa. Igen. Vad gör ni? Ingenting. Är det ett svar? Man kan väl få undra vad ni håller på med. Förlåt mig. Och var har du varit hela morgonen då? Va? Jag är jävligt ledsen. Den här gången var det faktiskt inte mitt fel. Tåget kom aldrig. Det var köer överallt. Och det fanns ingen man kunde låna pengar av. Men detta är sista gången. Det ska aldrig hända fler gånger. Jag lovar. Oh!
Sånt här tycker jag att vi ska ta upp på vårt nästa möte. Ja. Kan du prata med mig i alla fall? Maten är serverad. Vi har hört det. Ja. Skyll inte på oss ifall ni blir hungriga sen. Vi har hört det också. Jag ska berätta en hemlighet för dig. Jag gör det. Imorgon fyller jag år. Det visste jag förut. Du hade berättat för mig flera gånger. Men vänta, det är inte färdigt än. Nähä. Få höra då. Vet du? Nej. Ja. Imorgon. Nu ska du kalla oss bara för din förlor. För du kan inte berätta några hemligheter. Det var inte det jag skulle säga. Nej. Vet du att det är inte alla som får komma på mitt kalas imorgon. Men du får det. Du är så snäll. Vi kan få inte komma, ja. Ska jag visa dig? Hon får inte komma. Hon är så dum, tycker jag. Tycker inte du det? Jo. Och han är så liten och barnslig. Han kan inte ens prata ordentligt. Nej. Men vem är då? Har alla andra komma? Inte han till exempel. Han får inte komma. Han är också dum tycker jag. Han bara tappar allting igen. Förstör saker. Ja, precis som min pappa. Han förstör också allting. Det säger min mamma. Sen får inte han bo hemma hos oss längre. Men är det inte några fler som inte får komma? Jo, men jag kommer inte ihåg. Du frågar så mycket hela tiden. Man kan inte svara på allting heller. Hur gärna man än skulle vilja. Vet ni vad rea betyder? Det betyder att någonting är billigare. Om man inte har så mycket pengar så kan man handla en affär som har rea. Förstår ni det? Ikväll, då måste jag nog vara vaken länge. Det är så mycket som ska hinna bli färdigt till min födelsedagsfest imorgon. Och imorgon, då kan jag ju aldrig gå och lägga mig, för då är det fest. Och i övermorgon, då ska vi ju inte gå hit, så då kan jag vara upp hela natten om jag vill. Vad lycklig du är. Ja. Jag får bestämma allting själv, för min mamma och pappa är så kära i mig. Det är inte min mamma och pappa. Inte min mamma och pappa heller, för min pappa bara skriker åt mig. Vad menar du med att gå omkring och säga att jag inte är bjuden, va? Jag bara sa till honom att han inte var bjuden. För det är han ju inte, eller hur? Inte jag bjuden? Svara! Nej, det är du
inte, för hon berättade för mig vilka som fick komma. Hon sa inte ditt namn. Inte jag bjuden! Vad är det för ett jävla kalas man inte blir bjuden på? Fy fan! Det blir säkert jättetråkigt. Vad är trista typer som inte vet hur man ska göra för att hitta på något roligt? Visst kan vi hitta på roliga saker. Vad håller du på med? Det är inte riktigt klokt. Åh, den jävlarna! Varför beter du dig på det här viset? Vad är det för mening med det? Svara! Du torkar upp allt själv. Vilket du gör allting åt alla andra här. Ni är så jävla dumma huvudet allihopa! Vad hittar ni på nu då? Vi försöker ju bara hålla ordning här. Det är svårt. Det är så många som är sjuka hela tiden. Du får väl försöka att förstå oss också. Det är i alla fall vi som har ansvaret för att det inte ska hända något. Stackare. Hoppas att ni inte blir sjuka nu också. Hoppas att de dör allihopa! Vi får nog tala lite med din pappa när han kommer hit och hämtar dig idag. Det är roligt att vara vän med varandra, eller hur? Ja, det är det. Flytta på det, här ska vi vara. Tror du på Gud? Ibland. Men tror du på Gud just nu? Jag vet inte. Jag tror inte på Gud. Inte jag heller. Jag vet varför de korsfäste Jesus. Vet du? Tyst. Hej då. Nu ska jag gå hem. Ses imorgon. Är det någon som har sett till, lilla? Hej. Min mamma har kommit. Haha, nu ska jag gå hem. Era mammor och pappor har säkert glömt bort er. Haha, så ni får sova över här och bo här resten av ert liv. För ni har ingen annanstans att ta vägen. Är du där nu, mamma? Jag är här. Inte reta andra hela tiden. Man ska vara snäll. Annars kanske folk blir ledsna och börjar gråta. Det blir inget roligt om folk bara gråter hela tiden. Jo. Hej då.
Där är du ju. Varför säger du ingenting då? Var är mamma och pappa? De kunde inte komma, förstod du. Mormor kom istället. Det är väl lika roligt, är det inte det? Varför kunde de inte komma? De har så mycket planer i huvudet hela tiden. Man vet aldrig vad man har då. Känner inte du, för då ligger du nedgrävd i jorden. Ja. Men jag sitter ju bara här och väntar på dig. Vi måste gå hem nu. Jag vill inte. Ja, men du kan ju inte stanna här. Jag vill inte gå hem. Jag vill inte. Jag vill inte. Jag ser ut som någon som vågar vara på TV eller på radio. Och då, jag ska bli fram. Snart ska jag stå i bländande ljus. Mötas av mängdens bifall.
Så här kommer ni inte in. Får jag inte åka med? Vad är det för jävla buss? Man är inte bara åka med. Känner ni inte igen mig? Du känner i alla fall igen mig. Den snälla farbrorn i trappuppgången. Ja, vi känner varandra sedan gammalt. Vi är grannar. Jag har sett er många gånger. Kom. När ni går. Men vi har kanske aldrig presenterat oss för varandra. Adler var namnet. Ursäkta, jag uppfattar inte namnet. Man börjar bli gammal och höra illa också. Vad karamell till? Varsågod, ta hela påsen, lilla Glenn. Tack. Så trevligt att råkas. Det är alltid en så trist stämning på de här bussarna. Verkar som om folk var rädda för varandra. Tycker inte det också? Jag tror inte på Gud. Nej. Varför korsfäster de Jesus? De gjorde så förr i tiden. Jaha. Så bor inte du ihop med morfar längre? Barn är alltid så vetgiriga. Det blir så ibland. Det kan vi tala om en annan gång. Om man inte vill bo ensam då? Men mormor ville det. Kommer jag också vara ensam då? Det är inte säkert. Vanligt med artighet nu för tiden. Nej.
Men det är ju sådant som visar om man kommer från en god familj. Eller inte. Ja, det är så riktigt. Hör du det framme? Det är jävligt dålig luft här inne. Kan man inte vädra någonstans? Ursäkta mig, det var inte min mening. Jag kanske ska ersätta någonting. Om det blivit förstört. Kaven. Ni ska inte ersätta någonting. Det är den där jäveln där framme som kör bussen. Som inte kan se tyrke. Han kan inte se till tyrke. Nej. Ni förstår. Snart kan man inte lita på en enda människa i det här landet längre. Förstår ni det? Ska jag visste. Det här är min hållplats. Att man har samma väg hem där. Vi måste gå nu. Det är nog svårt att vara barn idag. Vet du vad man ska välja av allting? Ja, det var verkligen trevligt att träffas. Ja, visst, det går så bra så. Vill du ha lite vin? Nej, tack. Jag dricker sen till maten. Jaha. Nej, men nu glömde jag varför jag är här egentligen. Herre min hö. Hej.
God dag. Ja, hon är bortbjuden nästa vecka. Jaha. Tänk på alla de som tvingas att leva tillsammans med andra människor i hela sitt liv! De hörni, de tycker jag verkligen synd om. Det finns ju mängder av människor som aldrig får vara ensam en enda sekund på dygnet. Utom när de sover förstås. Men då dyker väl samma människor som i verkligheten upp igen. Fast de lurar en att säga att de är drömmar. Ja, så du har kommit hem. Oh, och så ska man vara tillsammans igen. Det var väl ett jävla springande ut och in här. Just när man håller på att göra sig i ordning. Jag måste berätta en sak för dig. Ångest är min arvedel. Min strupesår, mitt hjärta skrivvärden. Nu stivnar löddrig sky i nattens grova hand. Nu stiga skogarna och stela höjder så kargt. Mot himlens förkrympta vall. Hur hårt är allt? Hur stelnad? Svart och stilla. Jag famlar kring i detta dunkla rum. Jag känner klippans... Va? Vassa kant. Mot mina fingrar. Jag river mina uppåtsträckta händer till blod. Mot molnens frusna trasor. Ack! Mina naglar sliter. Sliter jag från fingrarna. Mina händer river jag såriga. Ömma. Mot berg. Och mörknad skog. Mot himlens svarta järn. Och mot den kalla. Jorden. Ångest! Ångest är min arvedel. Min strupes sår. Mitt hjärtas skrik. I världen. Hur länge ska dina vänner stanna här egentligen? Vi måste ju gå snart. Det gör inget. Det finns faktiskt folk här som kan höra vad du säger. Mamma, ska ni gå bort ikväll? Den där kostymen, den ger fan i sig. Om du vill göra något någon gång så får du faktiskt alltid göra det. Hörru du, här har jag gått och köpt biljetter för att göra dig glad. För att vi två skulle kunna gå ut, ha lite trevligt. För en gångs skull, ska inte jag ha någonting att ta på mig då? Vad otrevlig du är hela tiden. Jag omkring och längtar hela tiden.
och aldrig får göra som jag vill. Du, ser vi inte ut som ett äkta par när vi står så här? Du, titta då. Kan ni gå ut? Pappa och mamma måste gå ut. Min fest då? Vi skulle ju vara tillsammans. Vi hinner. Inte vara nervös nu. Det är inte din födelsedagsfest för imorgon. Glöm inte bort det. Nu vill jag följa med igen. Det går inte. Vi har gott om tid på oss. Försök att förstå. Vi måste ju få gå ut tillsammans. Bara vi två. Någon gång. Det är orättvist. Hej då. Vi går nu. Hej, hej. Jaså, ni går nu. Hur han verkar. Är han jämnt sådär? Nej då, han är hemskt trevlig annars. Oh, jag tycker synd om dig i alla fall, ja. Middagen är serverad. Du verkar så, alltså, tapper på något sätt, tycker jag. Hej då. Ja, hej då. Hej då. Hej då. Hej, hej. Hej, hej. Hej. Ja, här sitter jag och äter. Nej, men titta vad roligt! Morra lagar mat åt er! Snart kallnar maten. Gå till mormor nu, så ska du få något gott av mig sen. Nu! Nej, sen! Man ska bara vänta och vänta. Det är enda man får göra hela tiden. Det är äcklig mat. Nej, men kan du säga att det är äckligt? Mormor som har försökt laga så god mat. Bara till oss två. Usch. Ja. Hej! Hej! Men hon har ju inte ätit upp maten än. Nej, men jag lovar henne något gott innan vi skulle få. Det här, då tänker ni slänga bort det. Jag förstår mig inte på er längre. Ni slösar som med allting. Jag vet inga som slänger bort så mycket som ni. Ni har aldrig fått lära er vad det vill säga att spara. Det är ert stora fel här i livet. Ja, hej då. Vi kommer snart hem igen. Ha det så trevligt tillsammans då. Jag vill inte vara kvar här. Ni får inte gå, ni får inte. Är det? Han och mormor är det egentligen nu, va? Va? Men vi kommer ju tillbaka. Ja, hur det här ska gå, det vet jag inte. Kommer väl att gå bra? Ja, annars får ni väl stanna hemma. Det fick jag göra när jag hade barn. Så, vi måste gå nu. Var lite förnuftig. Jag vill vara ensam. Men mamma måste ju hålla den, annars går det inte. Så vi börjar av den här filmen, då är det ingen idé att se den överhuvudtaget. Se så, mamma, älskling. Nu går vi. Nu går vi. Och så ses vi imorgon igen. Det blir väl roligt. Titta. Hej, hej. Hej, hej. Mamma! Ni får inte gå över. Vi måste ju. Hur ska man göra när man måste skiljas då? Vi skulle ju göra överraskningar tillsammans ikväll. Men det går inte nu. Hur gärna vi än skulle vilja. Vi kan väl vinka till varann. Va? Du står här i fönstret. Så. Och vinkar ner till oss. Det blir fint. Och så vinkar vi till dig. Ja. Ja. Mormor vinkar också. Nu är det snart för sent.
Ska vi leka något? Jag vill gå och lägga mig. Gå och lägga dig. Du hinner upp en stund till och leka med mormor här. Jag vill bara gå och lägga mig. Du håller väl inte på att bli sjuk? Ska mamma läsa en saga för dig? Vad ska vi göra med dig? Nu ska jag drömma om allt roligt som ska hända imorgon. Vad är det nu då? Det är förstås dina kära föräldrar som har glömt någonting. Ja, god afton. jag tänkte bara att eftersom vi nu ändå bor i samma hus. Ja, ni har bara som gäst vill säga ju att ni ändå skulle vara intresserade av att... Ja, det går tyvärr inte. Jag tänkte bara föreslå att få bjuda på någonting enkelt. Ja, nere hos mig. Eller här uppe kanske. Ja, det är tyvärr ingen hemma här. Så vi är hemma. Ja, du ska gå och lägga dig nu. Ja, jag menar, klockan är ju inte alls mycket och kvällen är lång. Ja, ni får komma igen en annan gång. Jag är mycket ledsen. Ja, jag bara tänkte att... Det går tyvärr inte. Just det, alltså där kanske. Kom här och lägg dig nu. Får inte titta på mig. Vad hittar du på för något? Kom här. Du skulle ju sova alldeles nyss. Hör du mig? Ja, då går mormor och lägger sig då. Nu ligger mormor här. Åh, vad skönt det är att sova. Ångest, ångest, min arve till min strupe så mitt hjärta. Skriver. Ska du se ut så där? Ångest, min arv till min strupesår. Mitt hjärta skriver. Mamma, titta! Nej, jag vill titta inte. Titta då! Titta! Vad det ringer överallt här hemma hos er hela tiden. Jo. Förlåt mig om jag stör igen. Men jag menar inte var obehagligt på något sätt. Nej, det förstår jag.
Ja. Ni har inte trott att jag skulle vilja vara störande på något vis eller påträngande. Nej. Det skulle jag aldrig kunna. Jag behöver inga vänner. Skit på dig! Hej, ni här. Ligger inte ni i era sängar? Ja, vi står och pratar här och har det så trevligt så. Vad ska hända nu då? Oj då, det där hade kunnat gå illa det, va? Ja. Oh, ser man på? Ja. Det är inte varje dag som man blir bortbjuden på det här sättet, va? Vi ska alltid vara tillsammans så länge vi lever. Ja, det ska vi. Varför är ni hemma nu? Har ni grälat? Jag förstår ingenting. Jag tycker synd om er. Får man lov att bjuda sina vänner på något gott? Nu har din pappa blivit tokig, va? Ja, det är en rolig typ, han. Du är en äkta vän, du. Ja. Ja, visst. En äkta jävla människa. Ja, säger du det? Hur fan, en sådan känner man igen på långt håll. Unga dagar var jag ett lejon i salongerna. Från boudoir till boudoir, jag klättrat på balkongerna. Men lejonklon har blivit nött i alla kottiljongerna. Och Don Juan har blivit trött av spring i admirongerna. Det fanns ingen annan som dansade som jag. Och damerna lade på mig strax på slag. Basil skrek man här, Basil skrek man där. Ni kan tro att jag var populär. Hastig polka var min styrka. Där var jag nummer ett. Jag höll min dam så här och huvud lite snett. Sedan vände jag till ett tag. Det tyckte flickorna om. Nu försöker vi ett slag. Hej, så kom. Inte visste jag att ni kunde uppträda också. Det har ingen berättat för mig. Tyst. Jag bara äta. Vadå? Ha!
Titta vad jag fick. Precis vad jag behövde. Det var roligt. Titta. Jag vet nog vad du tänker säga. Jag känner dig, ja. Nähe. Jo då. Och en till, och en till, och en till. Du blir aldrig nöjd för du får allting. Men ge allting då. Skål för det. Det är så tråkigt att behöva vänta på allting jämt och ständigt. Det tycker faktiskt jag med. Man ska alltid försöka ta ut det roliga förskott. Sen vet man ju aldrig hur det blir. Hör den här ran. Mitt får ni i alla fall inte förrän imorgon, så det finns något roligt att se fram emot. Det är roligt att du är här ikväll. Tycker inte du det också? Kan inte mamma sova över här i natt? Ja, jag vet inte. Den här som jag så gärna vill ha. Roligt att vakna tillsammans. Och titta. Det är inte alltid man är så välkommen. Men här finns ju ingen ordentlig plats för mig någonstans. Den här ska jag ta med mig överallt. Jag ska aldrig gå ifrån den. Det går väl bra att sova var som helst. Där det finns plats. Du kan sova i min säng hos mig. Tack, min älskling. Jag får se hur jag gör. Ja, då ska jag väl tänka på refrängen då. Jag är hemskt ledsen, men jag orkar inte prata längre med någon. Imorgon på min fest så vill inte jag att bara vissa ska få komma. Jag vill att alla ska vara tillsammans. Jaha. Imorgon, så fort vi har vaknat, så får vi skynda oss och bjuda alla de andra också. Annars är det orättvist. Du bara går din väg. Hur kan man bara gå så där som om ingenting hade hänt? Vi kan faktiskt inte bara stå här och prata med varandra.
vi har fest här. Du kan inte berätta några hemligheter. Det var ju inte det jag skulle säga. Jävla dålig luft här inne. Kan man inte välja någonstans? Bara. Ja visst. Titta. Tänk om man alltid såg ut på det här viset. Alltid gick omkring som på en fest. Vad tror folk skulle säga då? Jag vill gå nu. Gå och lägga dig. Du ska vara uppe en stund till. Hitta på nya överraskningar. Med mig nu. Jag vill bara. Gå och lägga mig. Du håller väl inte på att bli sjuk? Det är inte varje dag som man blir bortbjuden på det här viset. Du är en äkta människa, du. Är jag? Ja, visste du det? En riktigt äkta människa. Säger du det? Sanna mina ord. En sådan känner man igen på långt håll. Hon är en rolig typ. Och det är så tråkigt att behöva vänta på allting jämt och ständigt. Tralala som jämt man plärmar späo. Numera sker det några under tralala som tror man inte på. Ett paradis äktenskap i tralala med bara hon och han. Det var mycket länge sedan tralala som man ett sådant fann. Tro inte att du kan riskera tralala. Vart du dum, jag vet allt vad jag gör. Alltså så det betvivlat har tralala. Oh,
alltid kontra tralala. Blott med sin äkta hälft. Nej, alla fruar skall bedragas tralala. Det faller av sig självt. Blott lilla fru är underdånig trala. Och sitter vackert still. Får mannen vara dum och får ni tralala. Och göra som han vill. Du har ju ännu ej en aning tralala. Hur en äkta man behandlas skall. Det behövs en del förmaning tralala. Jag vet i alla fall.